Lektion 1. Halloweenfirande. Halloween är inte en officiell helgdag, så alla går till jobbet eller skolan den dagen. Ja, men det känns ändå som en betydelsefull händelse för många människor. Absolut. Människor klär ofta ut sig och firar på sina egna sätt. Jag älskar hur samhällen möts, även om det inte är en formell semester. Det är roligt att se alla kreativa kostymer och dekorationer överallt. Ja, det ger en festlig atmosfär till säsongen. Låt oss planera att göra något roligt denna Halloween. Kanske en kostymfest. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att se vad alla hittar på. Det kommer att vara ett bra sätt att njuta av semesterstämningen. Lektion 2. Måste besöka i Barcelona. I Barcelona måste du besöka Sagrada Familia. Det är ett arkitektoniskt underverk. Jag har hört så mycket om det. Designen är både intrikat och vacker. Ja, det är fascinerande hur det har varit under uppbyggnad i så många år. Jag älskar att den kombinerar historia med modernt konstnärskap. Absolut. Varje besök avslöjar något nytt och fantastiskt. Jag kan inte vänta med att uppleva det personligen. Jag är säker på att det kommer att bli hisnande. Och glöm inte Park Güell, som också är ett måste. Ja. De färgglada mosaikerna och parkdesignerna är så levande och livliga. Tillsammans visar dessa platser verkligen upp Gaudning kreativitet. Lektion 3. Sommarfrihet. Vi är lediga till sommaren. Jag och mina vänner springer ut sista skoldagen i den strålande sommarsolen. Det låter spännande. Det finns inget som liknar den känslan av frihet. Absolut. Spänningen i sommaräventyr är alltid en höjdpunkt. Ja, det är en tid för att utforska och skapa oförglömliga minnen. Jag minns att jag sprang till parken för att umgås med vänner och njuta av solen. Jag också. Dessa sorglösa dagar är några av de bästa minnena. Låt oss planera några roliga aktiviteter för att återskapa sommarstämningen i år. Jag älskar den idén. Det är dags att omfamna sommarvibbarna igen. Tillsammans kan vi göra denna sommar lika minnesvärd. Lektion 4. Valutaväxling. Tja, jag brukar växla på banken eller använda en bankomat för en bättre kurs. Det är smart. Det är viktigt att få bästa möjliga valuta för pengarna när du reser. Ja, jag tycker att användning av en bankomat ofta ger en bättre växelkurs än valutaväxlingsräknare. Absolut. Dessutom är det bekvämare att ta ut pengar efter behov. Jag kontrollerar alltid avgifterna för min bank innan jag använder en bankomat utomlands. Det är en bra praxis. Att vara medveten om avgifter kan spara en hel del. Låt oss se till att vi har en solid plan för hantering av pengar under vår resa. Bra idé. Det kommer att hjälpa oss att njuta av våra resor utan onödig stress. Jag ser fram emot att utforska nya platser och hantera vår budget på ett klokt sätt. Lektion 5. Matinköp. Ja, vi behöver också mjölk och bröd. Okej, jag tar dem också. Perfekt.
Det är alltid bra att ha det nödvändigaste i lager hemma. Absolut. Jag tycker att planeringen av vår inköpslista hjälper oss att undvika onödiga inköp. Ja, det håller oss organiserade och fokuserade på det vi verkligen behöver. Låt oss se till att kolla efter andra föremål som vi kan ha tagit slut på. Bra idé. Jag älskar känslan av ett välfyllt kök. Tillsammans kan vi göra shoppingresan effektiv och trevlig. Ja, shopping kan vara roligt när du har en tydlig plan. Jag är spänd på att se vilka godsaker vi kommer att hitta idag. Lektion 6. Ligga före trender. Bra idé. Det är avgörande att ligga steget före trenderna för att förbli framgångsrik. Absolut. Att vara medveten om vad som är populärt kan hjälpa oss att fatta välgrundade beslut. Ja, det gör att vi kan anpassa och förnya oss i våra projekt. Jag tror att det är viktigt att hålla ett öga på nya trender i vår bransch. Definitivt. Trender kan förändras snabbt, så det är viktigt att hålla sig informerad. Låt oss avsätta tid varje vecka för att diskutera vad vi har märkt på marknaden. Det låter bra. Det kommer att hålla oss både engagerade och före kurvan. Jag ser fram emot att dyka in i de senaste trenderna tillsammans. Ja, låt oss göra det till ett samarbete. Lektion 7. Reseambitioner. Jag funderar på att åka till Japan. Jag har alltid varit fascinerad av dess kultur. Det låter fantastiskt. Japan har en så rik historia och vackra landskap. Ja, jag kan inte vänta med att prova äkta sushi och uppleva körsbärsblommorna. Absolut. Blandningen av tradition och modernitet där är fängslande. Jag vill också besöka historiska platser som tempel och helgedomar. Det är en bra idé. De har så mycket kulturell betydelse. Låt oss planera en resa tillsammans. Det skulle vara underbart att utforska det som vänner. Jag skulle älska det. Att dela sådana upplevelser skulle göra dem ännu mer minnesvärda. Jag är exalterad över äventyren som väntar oss. Lektion 8. Historisk påverkan. Statusen efter att hon tillät sin bild att användas i rekommendationer för bilar var ganska kontroversiell. Ja, det väckte många frågor om autenticitet och personligt varumärke. När det erbjöds att återinföra amatörstatus väckte det debatter i idrottsvärlden. Absolut. Det är fascinerande hur allmänhetens uppfattning kan påverka karriärer. Jag tror att det är viktigt att förstå konsekvenserna av sådana beslut. Ja, det speglar ofta bredare samhällsfrågor kring kön och representation. Låt oss utforska hur denna dynamik har format sportens landskap. Bra idé. Det är ett viktigt ämne som förtjänar uppmärksamhet. Jag ser fram emot att diskutera detta vidare med dig. Lektion 9. Familjetraditioner. Hennes strumpeband är blå och Susanne behöver något gammalt. Hennes mormors ring är gammal. Det är så speciellt. Att integrera familjens arvegods i bröllop ger en personlig touch. Absolut.
Det är ett vackert sätt att hedra tidigare generationer under en sådan betydelsefull händelse. Ja, dessa traditioner har ofta djup betydelse och skapar bestående minnen. Jag tycker att det är underbart hur par kan blanda sin familjehistoria i sina firanden. Definitivt. Det gör dagen ännu mer betydelsefull och unik. Låt oss se till att vårda våra egna familjetraditioner när vi skapar nya. Jag håller helt med. Det är viktigt att fira både det förflutna och nuet. Tillsammans kan vi skapa underbara minnen för framtiden. Lektion 10. Shopping för det väsentliga. Jag tror att det är det. Och vänta, vi behöver lite diskmedel också. Bra fångst. Det är lätt att glömma de små sakerna som är väsentliga för köket. Absolut. Att allt vi behöver gör matlagning och städning så mycket enklare. Ja, och det är alltid trevligt att ha ett fullt utrustat kök. Låt oss se till att vi bockar av allt på vår lista innan vi lämnar butiken. Bra idé. På så sätt behöver vi inte göra en ny resa senare. Jag är glad att vi är noggranna. Det sparar tid i längden. Exakt. Dessutom känns det tillfredsställande att ha allt organiserat och klart. Jag kan inte vänta med att komma hem och börja laga mat med alla våra färska ingredienser. Lektion 11. Vägbeskrivning till tågstationen. Jag letar efter närmaste tågstation. Vet du vad det är? Ja, du har tur. Det är precis runt hörnet, inte långt härifrån. Det är fantastiskt att höra. Jag uppskattar din hjälp. Jag försöker ta ett tåg snart. Inga problem. Gå bara ner för den här gatan så ser du ingången på vänster sida. Perfekt. Jag ska se till att hålla utkik efter tecken. Ja, de är vanligtvis ganska tydliga, så du borde inte ha några problem. Jag är glad att jag frågade. Det hade varit jobbigt att vandra runt. När som helst. Jag hjälper gärna till att göra din resa enklare. Tack. Jag kommer säkerligen att komma ihåg detta för framtida resor. Lektion 12. Historiska insikter. 1950 såg det ut som att järnvägen skulle stänga några av sina verkstäder i Stratford. Det är ett viktigt historiskt ögonblick. Staden måste ha letat efter lösningar. Ja, påverkan på den lokala ekonomin skulle ha varit betydande. Absolut. Att förlora jobb kan skapa en ringeffekt i hela samhället. Det är fascinerande att se hur städer anpassar sig till sådana förändringar över tid. Ja, att förstå historien hjälper oss att uppskatta hur samhällen utvecklas. Låt oss utforska mer om de beslut som fattades under den perioden. Bra idé. Det kommer att ge oss djupare insikter i de utmaningar vi står inför. Jag ser fram emot att lära mig mer om Stratfords historia. Lektion 13. Matinköp. Jag brukar gå till snabbköpet i närheten av mitt hus, men jag kollar även priser på nätet. Det är en smart strategi. Att jämföra priser hjälper dig att spara pengar. Absolut. Ibland kan online-erbjudandena vara mycket bättre än priserna i butik. Ja,
Och det är bekvämt att se allt digitalt. Jag älskar hur enkelt det är att skapa en inköpslista online också. Exakt. Det gör matinköpen så mycket mer organiserad. Låt oss se till att vi kontrollerar båda alternativen innan vår nästa shoppingresa. Bra plan. Det hjälper oss att få bästa möjliga erbjudanden. Jag ser fram emot att handla smartare tillsammans. Lektion 14. Familjemiddag. Min bror gissade att vi skulle ut och äta middag, men min pappa sa nej. Åh, verkligen. Vad frågade din andra bror då? Han frågade om min pappa hade gjort några speciella planer för middagen istället. Det är intressant. Det är alltid kul att se vad familjemiddag innebär. Ja, hemlagad mat kan vara lika trevlig som att äta ute. Jag håller med. Det är något tröstande med en familjemåltid hemma. Låt oss hoppas att middagen är något gott som alla kommer att njuta av. Absolut. Familjemåltider är ett bra sätt att knyta an och komma ikapp. Jag kan inte vänta på att höra var de slutar laga mat. Lektion 15. Mars-exploration. Den fjärde planeten från solen är Mars, känd för sin röda färg. Ja, det är fascinerande hur Mars har fångat den mänskliga fantasin så länge. Absolut. Tanken på att utforska Mars och eventuellt kolonisera den är spännande. Jag håller med. Framstegen inom rymdutforskning är verkligen anmärkningsvärda. Det är intressant att tänka på potentialen för liv på andra planeter. Ja, upptäckterna vi gör kan förändra vår förståelse av universum. Låt oss fortsätta följa de senaste nyheterna om Marsuppdrag. Bra idé. Jag är spänd på vad vi kan avslöja i framtiden. Tillsammans kan vi utforska rymdens underverk. Lektion 16. Internetanslutningsproblem. Ursäkta mig, jag har problem med internetanslutningen i mitt rum. Det har varit ganska frustrerande att försöka komma online. Det låter irriterande. Har du testat att kontakta hotellpersonalen för att få hjälp? De kanske kan hjälpa dig att lösa problemet snabbt. Ja, jag nämnde det till receptionen, men de sa att de skulle skicka någon att kolla in det. Det är bra. Förhoppningsvis kommer de att kunna fixa det snart så att du kan komma tillbaka till dina onlineuppgifter utan krångel. Det uppskattar jag. Det är viktigt för mig att hålla kontakten, särskilt med arbetsåtaganden jag behöver hantera. Absolut. I dagens värld är det viktigt att ha en pålitlig internetanslutning för både arbete och fritid. Ja, och jag hoppas att det löser sig snart. Jag har några viktiga e-postmeddelanden att skicka och videosamtal att delta i. Jag är säker på att de kommer att ta itu med det snabbt. Se bara till att följa upp om det tar för lång tid. Tack. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Det är alltid bra att förespråka för dina behov, särskilt när det kommer till service. Lektion 17. Förslagsberedning. Stor. Jag förbereder vårt förslag och ser till att det innehåller alla nödvändiga detaljer för att göra ett starkt intryck. Se fram emot att recensera den. Jag tror att det är viktigt att ha en tydlig och koncis plan som beskriver våra mål effektivt.
Absolut. Ett välstrukturerat förslag kan verkligen visa upp våra idéer och visa vårt engagemang för projektet. Ja, och jag tror att inkludering av relevanta data och exempel kommer att stärka vårt fall och hjälpa oss att sticka ut. Det är en bra poäng. Jag kommer att se till att samla all nödvändig information för att säkerhetskopiera våra förslag. Perfekt. Det handlar om att presentera en professionell bild samtidigt som vi förmedlar vår entusiasm för projektet. Ja, och jag tycker att vi också bör tänka på hur vi kan ta itu med potentiella problem eller frågor som kan uppstå. Absolut. Att förutse frågor visar att vi har gjort våra läxor och är förberedda på alla diskussioner. Jag är glad att komma igång med detta förslag. Jag tror att vi har en stor möjlighet framför oss. Lektion 18. Grannfika. Det är jättebra. Det visar sig att vi praktiskt taget är grannar, vilket är en trevlig överraskning. Verkligen. Det är trevligt att veta att vi bor så nära. Det gör det lättare att ansluta och umgås oftare. Ja, vi borde absolut ta kaffe någon gång. Det skulle vara ett bra sätt att komma ikapp och utforska vår lokala kaffescen. Jag skulle älska det. Det finns några fantastiska kaféer i närheten som vi kan prova. Alla med sin egen unika atmosfär. Exakt. Att utforska lokala platser kan vara ett så roligt äventyr. Speciellt när ni upptäcker nya smaker tillsammans. Och det är ett underbart sätt att stödja lokala företag samtidigt som du njuter av kvalitetstid med vänner. Absolut. Jag tror att det är viktigt att främja dessa kontakter inom vårt samhälle samtidigt som vi njuter av vad det har att erbjuda. Ja. Låt oss göra det till en plan att träffas snart för den där kaffedejten. Jag ser fram emot det. Jag också. Jag kan inte vänta med att dela några bra samtal och kanske till och med prova några bakverk tillsammans med våra drinkar. Lektion 19. Reseförberedelser. Stor. Låt oss kontrollera visumkraven för vår resa och se till att vi har allt i ordning innan vi åker. Ja, det är viktigt. Det är viktigt att förstå vilken dokumentation vi behöver för att undvika problem i sista minuten. Absolut. Jag vill också hitta prisvärda flyg dit. Budgetering för resor är avgörande för att få ut det mesta av vår upplevelse. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag har hört att bokning i förväg ibland kan leda till bättre erbjudanden och alternativ. Ja, jag ska börja titta på olika flygbolag och jämföra priser för att säkerställa att vi hittar de bästa tillgängliga alternativen. Perfekt. Om vi samarbetar med detta kan vi effektivisera processen och se till att allt är i sin ordning. Jag håller med. Dessutom ger det oss sinnesfrid att veta att vi har tagit hand om alla nödvändiga detaljer i förväg. Exakt. Jag kan inte vänta på vår resa. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr fyllt med nya upplevelser. Ja, jag är också exalterad. Låt oss se till att hålla oss organiserade när vi planerar allt så att vi kan njuta fullt ut av vår tid borta. Lektion 20. Tidig möte på morgonen. Runt 6:30 skulle det vara perfekt för vårt möte, särskilt eftersom vi har ett möte tidigt på morgonen att delta i. Ja, jag håller med. Om vi börjar tidigt kommer vi att ha gott om tid att förbereda oss och inte känna oss förhastade. Exakt. Jag tror att komma tidigt också kan ge oss en chans att samla våra tankar och se över eventuellt nödvändigt material. Det är en bra poäng.
Det är alltid bra att ge oss själva lite buffert innan viktiga möten. Ja, och det kan hjälpa till att sätta en positiv ton för dagen, så att vi kan närma oss mötet med tillförsikt. Absolut. Jag ser fram emot det. Att vara organiserad och redo kommer definitivt att öka våra chanser att lyckas. Jag är också exalterad. Låt oss se till att ha allt förberett kvällen innan så att vi kan börja vår dag smidigt. Ja, låt oss också överväga att äta en lätt frukost som bränsle inför morgonen framför oss. Det är en smart idé. En bra frukost kan verkligen höja våra energinivåer och hjälpa oss att hålla fokus under mötet. Lektion 21. Transportalternativ. För att ta sig från en plats till en annan finns det många olika transportsätt tillgängliga. Vilken tycker du är bekvämast? Det är en bra fråga. Jag tror att det ofta beror på avståndet och destinationen vi överväger. Exakt. För kortare sträckor tror jag att promenader eller cykling kan vara de roligaste och mest miljövänliga alternativen. Ja, och det låter dig verkligen uppleva omgivningen och upptäcka gömda pärlor längs vägen. Men för längre sträckor tror jag att kollektivtrafik eller samåkningstjänster kan vara mer praktiska och kostnadseffektiva. Absolut. Att använda kollektivtrafiken bidrar också till att minska trafikstockningarna och är ofta ett mer hållbart val. Ja, och det kan vara ett bra sätt att interagera med lokalbefolkningen och få en känsla för kulturen i området. Jag håller helt med. Varje transportsätt erbjuder ett unikt perspektiv och upplevelse under våra resor. Så, finns det några särskilda metoder du föredrar när du planerar dina resor? Lektion 22. Helgmarknader. Helgmarknader är så charmiga, eller hur? Jag älskar den livliga atmosfären och mängden produkter som finns tillgängliga. Ja, jag älskar verkligen att utforska dem. Det finns så många unika föremål, lokal mat och handgjorda hantverk att upptäcka. Exakt. Det är som en skattjakt, och du vet aldrig vilka härliga överraskningar du kan hitta runt varje hörn. Jag håller med. Dessutom bidrar stöd till lokala leverantörer och hantverkare till upplevelsen, eftersom du vet att dina inköp hjälper samhället. Ja. Jag tycker också om möjligheten att prova nya livsmedel och smaker som du vanligtvis inte hittar i vanliga livsmedelsbutiker. Absolut. Att prova färskvaror, hemgjorda godsaker och unika snacks ger ett roligt och välsmakande äventyr. Jag tycker att vi borde planera ett besök på en helgmarknad snart. Det skulle vara ett bra sätt att tillbringa dagen tillsammans. Det låter perfekt. Låt oss se till att ha med våra återanvändbara väskor för att bära alla våra fynd och godsaker. Ja, och jag kan inte vänta med att se vilka nya upptäckter vi kommer att göra tillsammans på marknaden. Lektion 23. Viktiga tillbehör. Jag tänkte på hur utmanande det skulle vara om jag inte kunde hitta skor som täcker mina fötter när jag är ute och går. Jag förstår fullständigt. Det skulle vara lika svårt om jag inte kunde hitta en knop i veckan och gaffel att äta min middag med. Grundläggande verktyg är viktiga för att njuta av måltider. Exakt. Det är de små sakerna som vi ofta tar för givna tills vi befinner oss i en situation utan dem. Ja. Att ha ordentliga skor är avgörande för komforten, särskilt om du planerar att gå eller utforska under längre perioder.
Och när det kommer till måltider kan inte ha rätt redskap göra att även den godaste maten känns otillgänglig. Jag håller med. Det är lustigt hur vi ibland förbiser vikten av dessa vardagliga föremål tills vi behöver dem. Det får dig definitivt att uppskatta bekvämligheten de erbjuder. Vad tror du skulle vara det viktigaste att packa för en resa? Jag tror att det skulle bero på destinationen, men jag skulle säga att ett par mångsidiga skor och några pålitliga matredskap skulle stå högst på min lista. Bra val. Dessa väsentligheter kan verkligen göra skillnad för att säkerställa en bekväm och njutbar upplevelse, oavsett var det går. Lektion 24. Aggressorns frestelse. Det är fascinerande att tänka på hur en angripare kan frestas att riskera sin egen förstörelse i jakten på makt eller kontroll. Ja, det är en komplex psykologisk dynamik. Lusten efter dominans kan ofta grumla omdömet och leda till destruktiva val. Jag tror att förståelse för detta tänkesätt är avgörande för både förebyggande och intervention i konflikter. Absolut. Vår militära organisation bär idag ansvaret att navigera i dessa situationer med strategisk insikt och medkänsla. Ja, och det är viktigt att skapa strategier som tar itu med grundorsakerna till aggression, snarare än att bara behandla symptomen. Exakt. Genom att främja dialog och förståelse kan vi potentiellt avskräcka individer från att ta till våld. Jag tror att främjande av utbildning och medvetenhet om konsekvenserna av aggression är nyckeln till att bryta cirkeln. Definitivt. Det handlar om att skapa en miljö där fredliga lösningar prioriteras framför konflikter och förstörelse. Jag hoppas att vi som samhälle kan arbeta för att hitta en gemensam grund och minska frestelserna som leder till aggression. Lektion 25. Att observera naturen. Jag går ibland ut och tittar på allt som händer i trädgården. Det är som naturens egen lilla teater. Det låter härligt. Att observera samspelet mellan växter och djur kan vara otroligt lugnande och upplysande. Absolut. Jag tycker att det är fascinerande att se hur olika varelser samexisterar och bidrar till ekosystemet på sina egna unika sätt. Ja, och det är fantastiskt hur ett enkelt ögonblick av observation kan avslöja så mycket om livets cykler och naturens skönhet. Jag håller med. Det är en påminnelse om allt levandes sammanlänkning och hur varje liten handling kan ha en ringeffekt. Exakt. Att spendera tid i naturen kan också hjälpa oss att reflektera och återknyta kontakten med oss själva mitt i vardagens kaos. Jag tror att ta en stund för att uppskatta den naturliga världen kan leda till större medvetenhet och tacksamhet. Ja. Jag tycker att vi borde planera lite tid för att sitta ute tillsammans snart och fördjupa oss helt i det vackra runt omkring oss. Det är en bra idé. Jag kan inte vänta med att dela dessa fridfulla stunder i naturen och njuta av lugnet det ger. Lektion 26. Möbelval. Så, ska vi välja metall- eller trämöbler till det nya stället? Var och en har sina för- och nackdelar, tycker du inte? Definitivt. Metallmöbler tenderar att vara modernare och kan vara mycket hållbara, medan trämöbler ger värme och ett mer klassiskt utseende. Det är sant. Jag tror att det verkligen beror på vilken stil vi vill uppnå i utrymmet och hur vi planerar att använda möblerna. Ja, och vi bör överväga hur varje material passar in i rummets övergripande estetik, såväl som dess funktionalitet.
Absolut. Om vi letar efter något som tål tidens tand kan det vara rätt väg att välja högkvalitativa trästycken. Å andra sidan, om vi vill ha något lätt och lätt att arrangera om, kan metall vara det bättre valet. Det handlar om att hitta en balans mellan stil och praktisk, särskilt i ett utrymme som vi kommer att använda ofta. Ja, och vi kan alltid blanda och matcha material för att skapa en unik och personlig look som speglar vår smak. Jag älskar den idén. Att kombinera olika texturer kan ge djup till designen och få utrymmet att kännas mer inbjudande. Lektion 27. Visa stöd. Kommer det några protester där du kanske vill visa ditt stöd för en sak? Jag har inte bestämt mig ännu, men jag vill vara med om något meningsfullt. Det är viktigt att stå upp för det vi tror på. Jag håller helt med. Att vidta åtgärder för att stödja saker som vi bryr oss om kan skapa en kraftfull inverkan på vårt samhälle. Ja, och det är inspirerande att se människor samlas för att förespråka förändring. Det visar verkligen styrkan hos kollektiva röster. Absolut. Det är också ett bra sätt att utbilda oss själva och andra om viktiga frågor som behöver uppmärksammas. Definitivt. Jag tror att information är nyckeln till att göra skillnad, och att delta i protester kan förstärka dessa budskap. Jag är nyfiken på att se vilka händelser som händer lokalt. Vi kan delta tillsammans och visa vår solidaritet. Det låter som en fantastisk idé. Tillsammans kan vi göra våra röster hörda och inspirera andra att vara med. Jag är glad över att vidta åtgärder och bidra till en sak som resonerar med oss. Låt oss hålla varandra uppdaterade om kommande evenemang. Lektion 28. Att resa långa sträckor. Det är fascinerande hur långa avstånd ibland kan dikta hur människor reser, särskilt av arbetsrelaterade skäl. Absolut. Många individer reser långa sträckor bara för att uppfylla sina jobbkrav eller delta i möten. Ja, och med uppkomsten av distansarbete är det intressant att se hur vissa företag anpassar sig till denna trend. Definitivt. Vissa företag erbjuder flexibla arrangemang som tillåter anställda att arbeta från olika platser. Jag tycker att det är ett smart tillvägagångssätt. Det kan öka produktiviteten och arbetstillfredsställelsen samtidigt som det minskar stressen med att pendla. Exakt. Det öppnar upp möjligheter för människor att utforska nya platser samtidigt som de uppfyller sina professionella skyldigheter. Och det är fantastiskt att se hur tekniken gör det möjligt för oss att hålla kontakten, oavsett var vi är i världen. Ja. Det är fantastiskt hur videokonferens och kommunikationsverktyg har förändrat vårt sätt att arbeta och samarbeta. Jag tror att när resor fortsätter att utvecklas kommer vi att se ännu mer innovativa sätt för människor att balansera arbete och utforskning. Lektion 29. Förstå affärsmodeller. När man diskuterar affärer är det intressant att notera skillnaderna mellan företag till konsument, B2C, och konsument till konsument, C2C, modeller. Ja. B2C är ganska vanligt, där företag säljer direkt till konsumenter, medan C2C innebär att individer säljer till varandra, ofta via plattformar. Exakt. Tillväxten av online-marknadsplatser har verkligen gjort C2C mer utbredd, vilket gör att människor enkelt kan ansluta och handla. Absolut. Det ger individer möjlighet att bli entreprenörer utan behov av en traditionell affärsstruktur.
Och det främjar en känsla av gemenskap, eftersom människor kan stödja varandra genom att köpa från lokala säljare eller andra individer. Ja, och B2C-företag kan lära sig mycket av C2C-interaktioner, särskilt när det gäller kundengagemang och feedback. Jag håller helt med. Att förstå kundernas behov genom direkta interaktioner kan hjälpa alla företag att förbättra sina erbjudanden. Det är fascinerande att se hur dessa modeller kan samexistera och utvecklas och skapa ett dynamiskt marknadslandskap. Jag är glad att utforska dessa koncept ytterligare och se hur de formar framtiden för handel. Lektion 30. Vulkanhistoria. Det är spännande att tänka på hur detta område var ett väldigt vulkaniskt område för 1 miljon år eller så sedan och formade landet vi ser idag. Ja, vår planets geologiska historia är fascinerande. Särskilt hur varmsmält lava från jordens mitt bildade berg och dalar. Exakt. Dessa vulkanutbrott måste ha haft en djupgående inverkan på miljön och de ekosystem som utvecklades efteråt. Absolut. Det är häpnadsväckande att tänka på hur livet anpassade sig till dessa förändringar över tiden, vilket ledde till de olika landskapen vi njuter av nu. Jag tror att det är viktigt att uppskatta naturens kraft och hur den ständigt formar vår värld, även på sätt som vi kanske inte ser. Ja, och att studera dessa geologiska förändringar kan ge insikter om vår planets framtid och potentialen för ytterligare omvandlingar. Jag tror att förståelsen av denna historia kan hjälpa oss att fatta välgrundade beslut om bevarande och markanvändning. Definitivt. Det är en påminnelse om vårt ansvar att skydda miljön och bevara dess skönhet för framtida generationer. Jag är glad över att lära mig mer om den vulkaniska aktiviteten som format vår omgivning och hur den fortsätter att påverka våra liv idag.